Vi har nämligen startat ett band, en ukuleleorkester, och vi är så ödmjuka så vi kallar det för Sumpens ukuleleorkester. Och vi älskar att råda det. Med hjälmen svettas vi. Det tar en stund, det är en gammal folk. Och sen hör vi dåligt också. Va? Va? Då river vi gärna ner och smakar när vi går förbi. Har du inte fått några stolar? Nej, vi får vänta på din. Nej, det står ju svårt där nere. I början på september i år så hände det någonting nere i Valsäng där nere. Det gick en vilsen kvinna omkring där nere med en grön tingis i sin hand. Och man kunde nästan tro att det var någon form av spade från Lord Nelson eller något sånt där. Men det var det inte, utan det var en ukulele. En grön ukulele, och kvinnan heter Janet. Sen kom hon hit på en pubkväll och så sa hon så här att, hör du Lasse, ska vi inte ta och ordna till en ukuleleorkester? Ja, men det gör vi. Så tänkte vi att det finns ju två gamla gubbar och kärringar här i alla fall. Och så frågade vi oss runt omkring, och helt plötsligt så var vi 4, och så var vi 5, och så var vi 6, och så var vi 8, och så var vi 9, och så blev det en väldigt massa folk. Och igår så kom Göran och sa att jag kan vara med på min bas, sa han. Så nu kom han med. Så jag tror att det ligger väldigt mycket ukulelar hemma hos er. Ja, Kerstin. Mm. En rosa, ja. Den går bra den med. Så ni får hemskt gärna komma med oss i våran orkester nu till våren. För nu blir det vårsånger och så blir det dansband och grejer där också. Är du med? Ja. Börjar vi på D. Är det 4? Ja, det var 4. 1, 2, 3, 4. Upp på källarbacken har jag en vän.
inte nämligen, förstår ni, för att han tände ljus i fönstret. För det var de som brann. Eller upp. Och då syntes det, han var nämligen en spinnrocksvarvare på 1800-talet i Staffanstorp. I en liten by som heter Ljuslöv utanför Staffanstorp. Och där jobbade han och var sån här spinnrocksvarvare. Och så ställde han ljus i fönstret för sina kompisar. För han ville inte bjuda in sig över och blev hans fru som förbannad. Utan han var ute i verkstaden. Och så den här ville kompisarna skulle komma. Nej, och så fanns det en anledning till att han tände den här ljusen då. Och då är frågan om, varför gjorde han det? Han skulle bjuda sina vänner på ett, om man tror att det är en öl. Två, eller kryss då, om man tror att det är en sup. Och tvåan, om det man tror att det är en kopp kaffe. Han skulle bjuda på sig. Vi har ju sådana här hundar här som en ställde i fönstret där fiskade och ute. Där. Han hade en lampa i ljus, han hade den här gubben. Thank you.